jag olustig, om namnet sa ting såg det onda ske, det som icke har slut eller hopp. Det skedde borrade, slipade ben och vältrade berg och formlös sten över skälvande gossekropp. I skräckfyllda rum flöt natten här, fast min aftonbön på böjda knär. Jag bed i till skymningens stund, i en ändlös pinande evighets ring. Förblindad jag slungades kring, och stryptes för var sekund. Det var inte ett språk, det var ingen tid, inte ett rum, icke ljus, endast formlös strid. Det var helvetets hemlighet. Vid min skälvande kropp satt min gamle far, och när Mattias borde var drömmen var, så sade han